Nu säger jag så här då att hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. En liten tid vi leva här med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar, slå i glasen och låt oss lustiga vara. Ja, som ni förstår är det alltså en julspecial jag tänker göra nu. Jag tänker spela Hej tomtegubbar, som jag tror att den spelades i Orsa och i Bingsjö, eller där då, och i Malmö. Alltså långt innan det blev en modern jullåt som vi tänker den nu. För om man lyssnar på texten så är det ju en brännvinspolska. Alltså en polska som spelmännen spelade när de ville bli bjudna på en sup. Och melodin är ju så här. Alltså en polska. Så att då tänker jag de här olika dialektområdena. Då. Om vi tar Orsa, Bingsjö, Malung. Det var inte, alltså nu är vi då på mitten på 1800-talet. Att ta sig från Orsa till Bingsjö. Det var nästintill omöjligt. Skog och skog och skog och så var det ännu mer skog. Och tar sig från Orsa till Malung. Då ska du över, först ska du över Österdalälven och sen ska du över Västerdalälven. För Malung ligger på västra sidan mot Norge. Då. Så att det var ju också omöjligt. Och därför har det alltså blivit olika dialekter. Så nu ska jag spela Hej tomtegubbar i Orsa. En hälsning till alla tomtegubbar i Orsa. Den går i moll förresten i Orsa. Och det är väl sån här Orsa-moll som misstänker jag. Bäs. B tror jag inte har med. Men C ibland. Och sist ibland. Hej alla tomtegubbar i Orsa.
läraren sagt också. Ifall och om det skulle vara så att någon vill lära sig den. Det här är ju bara som jag hittar på. Tomtegubbar, Orsa. Thank you.
Ja, det var Orsa och det var Bingsjö. Malung, Västerdalarna. Då misstänker jag att den har gått i A-dur. För de är förtjusta i grovt och grant, som de brukar kalla det. Alltså en spelar en oktav, den ljusa oktaven, och en spelar den mörka oktaven. Och då måste vi ta den i A-dur. Samma låt. Jag tror inte att de börjar på A, jag tror att de börjar där. Jag tror att den lät ungefär så här. Gubbar. Lyft på luvan och borsta dammet ur skägget. Nu ska vi ta och bota snuvan med extra påtårs till läget. En liten smutt upp på en hutt. Det kan på livsandan sätta sprutt. Hej tomtegubbar, öppna slussen. För nu går hutten med bussen. Det är inte jag som har hittat på det här, utan det här är en modern snapsvisa på den här melodin. Och det bevisar väl lite grann på något vis ändå att det har en gång i tiden, någon gång på 1800-talet, varit en brännvinspåska. Thank you.
i glasen och låt oss lustiga vara. God jul!